Då så, då är vi igång. Då är ni varmt välkomna till detta seminarium som handlar om den idéburna sektorn. Eller civilsamhällets roll och möjligheter för att bidra till en bättre fungerande svensk arbetsmarknad. Jag heter Pontus Braunehjelm, jag är forskningsledare på Entreprenörskapsforum, ordförande i Filantropiskt forum och professor på KTH och BTH. Den här rapporten som vi ska få presenterad för oss idag, det är ett resultat av ett samarbete mellan Nysta och Filantropiskt forum som kom igång för endast 6 månader sedan och som bland annat har resulterat i 2 rapporter. Vi tycker att det här samarbetet har varit väldigt konstruktivt, positivt och genererat en hel hop av nya idéer, och vi hoppas på någon form av fortsättning kring detta. Men tiden är knapp. Nu lämnar jag över till dagens moderator Ulrika Stewart Hamilton som är generalsekreterare för Famna och också en av de drivande då inom Nysta-projektet. Och du kommer nu att navigera oss igenom dagens digra program. Så varsågod Ulrika. Tack så mycket Pontus. Först bara ett par meningar om själva Nysta-projektet. Bakom det så står då dels Famna där jag jobbar till vardags, men också 5 andra organisationer. Forum, idébuna organisationer med social inriktning, Giva Sverige, Främja, Sivos och också Ersta Sköndal Bräcke högskola. Och vi 6 organisationer har drivit det här projektet i snart ett år. Och en del av det har varit att 6 olika teman har producerat 6 olika rapporter inom olika områden, och ett av dem är arbetsmarknadsområdet. Där har Vanja Lundby-Vedin lett ett gäng, Team Arbetsmarknad, som kom med en rapport för några veckor sedan. Vi har också haft andra team som har jobbat med välfärden, och vi har haft team som jobbar med AI och digitalisering. Men idag ska vi fortsätta att fördjupa diskussionen kring arbetsmarknadsfrågorna. För som Pontus sa så har också Nysta-projektet samarbetat med Entreprenörskapsforum. Det har då resulterat dels i den rapport som presenterades förra veckan om sociala innovationer och i dagens rapport. Och nu så vill jag då välkomna in i diskussionen här Hans Sjögren som är professor i ekonomisk historia och institutionell ekonomi vid Linköpings universitet. Men han har också en professur vid Handelshögskolan i Stockholm. Och han ska nu lotsa oss igenom sin rapport, och han har 19 minuter på sig att beskriva sina viktigaste resultat och policyslutsatser. Så varsågod Hans Sjögren, berätta, vad är det du har kommit fram till? Tack så mycket och tack för förtroendet. Jag ska då lotsa er genom den här rapporten. Och utgångspunkten är ju då att pandemin har gjort att människor som redan innan stod en bit från arbetsmarknaden har hamnat ännu längre bort från arbetsmarknaden. Liksom att väldigt många utrikesfödda har problem med sysselsättning. Entreprenörskapsforum uppskattar att minst 600 000 personer inte når upp till självförsörjningsgrad. Så det är problematiken, och den är känd av många. Vi kanske inte kan förvänta oss att välfärdsstaten ska kunna leverera på alla punkter. Den ofantliga sektorn är ett minneblott kan man säga. Så vad står vi inför då? Ja, vi står inför ett omvandlingstryck. Där rollfördelningen mellan de 3 sektorerna är under förhandling kan man säga. Samhällskontrakt syftar ju på de rättigheter och skyldigheter medborgare har gentemot staten men också gentemot varandra. Det är samhällskontraktet, en gammalt begrepp från 1700-talets upplysningsfilosofer. Så att om vi säger att det finns 2 marknader, eller det finns 1 marknad, det finns offentlig sektorn, så har vi också den 3:e sektorn. Och det handlar mycket om styrkeförhållandet mellan de här. Och det vi vet redan nu är att den svenska tredje sektorn är outvecklad, både i ett nordiskt och ett europeiskt perspektiv. Om vi ser till Danmark så vet vi att välfärdstjänsterna produceras i hög grad utav den tredje sektorn, alltså 13,5%
av välfärdstjänster i Danmark produceras av den ideella sektorn. I Norge ligger det på närmare 9%. I Sverige ligger det på 3%. Och den andelen har varit sjunkande de senaste 10-tals åren. Samtidigt vet vi också att marknaden har flyttat fram sina positioner till olika typer av välfärdstjänster. Lösningen, ja, det finns många lösningar här, men det jag skissar på i rapporten det är att öka samverkan mellan de här tre sektorerna. Att den ideella sektorn krokar arm med marknaden och krokar arm med den offentliga sektorn i högre utsträckning än vad som är fallet nu. Och för det krävs institutionell förändring. Och med institutionell förändring menar jag både förändring av lagstiftning men också en beteendeförändring, att vi förändrar våra attityder på lång sikt. Jag skulle säga att den här rapporten är ett utslag av vad vi kan kalla för vetenskap på tvären. Hittills har de här tre olika fälten varit ganska separerade. Det finns arbetsmarknadsforskare, det finns människor som tittar på filantropi och det finns ekonomhistoriker som jag som tittar på ekonomisk omvandling. Det som kanske är unikt med den här rapporten det är att jag för samman de här tre olika forskningsfälten och kombinerar och tittar på gränssnitten mellan dem och naturligtvis gränssnitten mellan de olika tre sektorerna. Det jag börjar med i rapporten det är en kartläggning av civilsamhället. Vad består civilsamhället av? Och jag använder civilsamhället synonymt med tredje sektor här. Så jag tittar på detta. Jag använder väldigt mycket statistik för att beskriva hur ser civilsamhället ut, vilka beståndsdelar består det av och inte minst då gränssnittet mellan till marknad och till offentlig sektor. Sen går jag in på det här som vi då kallar för socialt företag, som är inte ett entydigt begrepp. Det har varit en stor förvirring om hur vi ska definiera vad är socialt företag, men man kan säga att vi börjar nå konsensus. Det finns definitioner som används nu som är ganska vedertagna bland många. Jag ger exempel på vad ett socialt företag gör. Och jag går särskilt in på de här arbetsintegrerande sociala företagen och belyser vad de sysslar med. Och sen då den tredje delen här, det är finansieringen. Här skriver jag, vem vill bli filantrop? Men det är bredare än så. Det handlar om finansiering av civilsamhället, gåvotraditionen, hur man ska överföra förmögenheter till ideella sektorn och sådana saker som jag resonerar kring. Och i de här blocken så är det så att jag har lånat väldigt mycket från initiativ som redan finns och som har lanserats av olika organisationer. Så allt är inte nytt. Så vad jag gör det är att försöka kartlägga vad finns här ute på den här spelplanen. Vilka initiativ finns? Vilka har potential att förstärkas och bli realiserade i framtiden? Det är det som jag har sett som min uppgift. Lite siffror. Vi har ungefär 260 000 drygt idéburna organisationer. Ska jag säga. Bara där hör ni att det är en förvirring om vad som är ideellt och vad som är idéburet. Men låt oss lämna det nu. 263 000 idéburna organisationer. Förvärvsarbetande drygt 190 000. Drar vi ner det till heltidsanställda medelantal så hamnar det på 155 000 personer. Och det utgör nästan 4% av totalt förvärvsarbetande personer i Sverige. Förädlingsvärdet, alltså mervärdet som de här organisationerna bidrar till är 155 miljarder kronor och det gör att bidraget till Sveriges BNP blir 3,2%. Nu ska jag lista ett urval av de offensiva förslag som jag har i den här rapporten. Nu ska jag flytta mig själv i rutan här bara så att jag ser vad jag har skrivit. Så. Det första man kan konstatera är att det finns ett handlingsutrymme för idéburna aktörer att utföra välfärdstjänster och att agera på arbetsmarknaden. EU-rätten möjliggör riktade upphandlingar så att jag konstaterar att Arbetsförmedlingen till exempel kan vända sig till idéburna aktörer för upphandling av tjänster. Det finns ingenting som lagen sätter stopp för här. I det sammanhanget så vet du att det finns idéburet offentligt partnerskap. Och jag menar på att det bör nyttjas i allt högre utsträckning såväl av staten, regionerna som kommunerna. Och här kan de idéburna aktörerna bidra med utbildningsinsatser medan andra aktörer då bidrar med träning på arbetsplatsen. Så den där samverkansformen, den bör fortsätta och
spridas vidare. Arbetsförmedlingen menar jag bör samverka med idéburna organisationer på många olika sätt för att ge stöd till grupper av arbetssökande. Till exempel erbjuda digitala plattformar där man matchar arbetslösa mot jobb. När det gäller de arbetsintegrerande sociala företagen då, som kallas undergrupp av sociala företagen, så har jag funnit genom att ha läst de granskningar och utvärderingar som finns på det här området att Arbetsförmedlingen är ganska detaljstyrande. Så mycket, mycket talar för att man skulle kunna släppa loss en del innovationskraft eller en del frihet här till ASF. Att Arbetsförmedlingen skulle vara mindre detaljstyrande. Samtidigt är det viktigt att påpeka att man måste också kvalitativt utvärdera de här prestationerna. Och det tycker jag man skulle kunna göra genom att jämföra med andra arbetsmarknadspolitiska åtgärder för att se liksom hur pass effektivt är just den här formen. Intresseorganisationerna Forum, Famna och Giva Sverige har tidigare föreslagit att man skulle inrätta ett idéhall med Samhall som förlaga. Där man då skulle kunna matcha behovet av arbetsträning hos jobbsökande med efterfrågan på produktion av varor och tjänster. Det där är ingen dum idé och jag tycker man ska ta det på allvar. Och det kan antingen gå till så att staten ger Arbetsförmedlingen ett startbidrag för att dra igång detta. Men kanske ännu hellre att man ger en stor idéburen aktör möjlighet att starta den här verksamheten med ett etableringsstöd. Och sen då att man har en testperiod där man följer detta och man kanske kopplar ett forskarteam till detta och ser vad utfallet blir av det här. Så jag tycker att det här är klart realiserbart. Sen har jag en diskussion kring utbildningens roll. Jag går igenom Folkuniversitetet, yrkeshögskolor, vad man gör där. Många av de här är ju idéburna verksamheter. Folkhögskolor, ja, yrkeshögskolor och Folkuniversitet. Och jag diskuterar rollen av mentorskap, coaching. Och jag kommer in på volontärskap och diskuterar dess roll som jag tycker är väldigt, väldigt viktig i sammanhanget. Och det finns ju olika idéburna organisationer som verkar där, volontärbyrån till exempel. Och här föreslår jag att varje arbetstagare i Sverige skulle få 20 timmar per år av sin arbetstid att som volontär arbeta i en idéburen verksamhet, att gå ut som volontär. Och jag tror att det har stora fördelar både för arbetstagaren som då får en ökad förståelse av vad som händer i idéburna sektorn, men också de personerna naturligtvis som tar emot en yrkesverksam, erfaren person. Det kan handla om att bara få stöd och få inspiration till personlig utveckling. Och jag tror att det är en viktig sak. Så att, varför inte? Jag pratar om finansmarknaden och jag finner där att kompetensen i den traditionella finansmarknaden är ganska låg när det gäller idéburen verksamhet. Så jag menar att här behöver man vara kreativ och utveckla nya finansieringsformer som är kopplade till hållbar utveckling, vilket då följer EUs agenda 2030. Det behöver göras mycket, mycket mer här. Det händer saker, tittar vi på sådana här finansiella instrument så vet vi att sociala investeringsfonder används i både regioner och kommuner. Men det skulle också i högre grad kunna kombineras med privata offentliga medel som då fördelas som lån eller anpassas socialt riskkapital. Så att jag hoppas att det där fortsätter att spridas. När det gäller filantropi så finns ett instrument som heter utfallsbaserade kontrakt. Och där är då trenden, och den kommer ytterst kanske från USA och kallas philanthrocapitalism. Det vill säga att personer som ger väldigt mycket pengar, vi kan tänka Warren Buffett och Bill Gates och så, de vill också se att det händer någonting i andra ändan. De vill se att saker och ting levereras så att det kommer krav på, kan vi säga, effektmätning. Vad är det ekonomiska resultatet av den här filantropin och vilka kvalitetsförbättringar kan vi se? Och det där tror jag finns också i Sverige och det tror jag kommer bli viktigare, i synnerhet om man då väljer att skänka stora gåvor. Då vill man se att det blir helt enkelt skillnad, att det gör skillnad detta. Sen diskuterar jag hur egenföretagande skulle kunna stimuleras i utanförskapsområden. Ni märker att det
Jag kan inte säga att det är högt och lågt, men det är ganska brett. Jag vill inte säga spretigt, men jag försöker att täcka in ganska stora områden här. Så att nu går vi in på entreprenörskap, och det vet vi att det mesta av riskkapitalet stannar i stadskärnorna. Investeringskapitalet når sällan utanför tullarna i Stockholm, utan det hamnar hos personer som finns i ett nätverk. Och det där har tydligt blivit belyst i olika undersökningar. Och när det gäller kvinnor till exempel, som då också är företagare i utanförskapsområden, är de särskilt drabbade. Vi vet att i Sverige så är en tredjedel av alla företagare kvinnor, men de får bara 1% av riskkapitalet. Så det här är ett jättestort problem, och det finns en potential hos dessa företagare som måste utnyttjas. Och jag föreslår då att man ska gå in på mikrolån riktade till utrikesfödda. Och här menar jag att en idéburen organisation som är stabil och solid skulle kunna utgöra en borgenär i sammanhanget. Och med ett borgensåtagande från en sån aktör så kan banken i bästa fall göra avkall på de traditionella kraven på företagsfinansiering och i bästa fall komma under marknadsräntan. Nu är räntan redan väldigt låg i Sverige, men ändå. Så om det är problemet med säkerheter, vilket banken ofta kräver, så kanske man kan lösa det. Varje mikrolån måste ju mätas och följas upp med finansiering, så att när mikrolånet har fallit ut, då måste du garanteras en fortsättning. Men då är ofta banken mer intresserad, givet att det är lönsamt, det företaget. Här finns också Europeiska investeringsfondens program som bör uppmärksammas mer av sociala företag. Jag pratar om digitaliseringen och finner att här kan man göra mycket mer för att göra beslutsprocesser och rekryteringsprocesser mer genomlysta, mer objektiva, mer icke-diskriminerande. Och Arbetsförmedlingen har redan börjat där och använda algoritmer till exempel. Sen har jag då, och nu är mina två sista förslag här, velat resonera kring det här med frivilligt bidragsgivande. Jag ser hellre att man har skattereduktion än att man höjer inkomstskatten. Men det kan vi diskutera vidare sen. Men tydligt incitament för frivilligt bidragsgivande och en hävstångseffekt där staten då satsar medel i proportion till de gåvor som kommer till ideella organisationer. Så att gåvor från privatpersoner, till exempel mellan 200 kronor och 1 miljon kronor, kan då matchas med lika mycket från staten. Och sista förslaget, en skattereduktion på gåvor till allmännyttiga ändamål. Vi har ju det, men jag föreslår att skatteavdraget för gåvor höjs till 50%. Idag är det 25%. Och att takbeloppet för avdragsrätten höjs till 1,3 miljoner kronor. Idag är det 6 000 kronor. Och de här nivåerna är väldigt låga, alltså de svenska nivåerna jämfört med hur det är i Europa. Så det är inget drastiskt förslag, utan det är snarare en anpassning till den nordiska normen. Och de här reglerna som jag föreslår för Sverige nu, de följer de regler som gäller för investeringsavdraget som infördes 2013. Så, i korthet så har jag försökt i den här rapporten visa hur innovationskrafter inom civilsamhället kan tas tillvara. Hur den tredje sektorn kan vara drivande i utvecklingen av välfärdssamhället. Hur den idéburna arbetsmarknaden ska växa sig allt starkare. Vilka samverkansformer som har möjlighet att bidra till ökad valfrihet, sysselsättning och egen försörjning. Och sist, hur växande privata förmögenheter kan utnyttjas för att stärka sammanhållningen i Sverige. Stort tack, Hans. Du spänner ju över väldigt vida fält, som du sa. Och vi skulle kunna diskutera var och en, tror jag, av dina policyslutsatser hela dagen. Men vi ska försöka ta vid nu där du har avslutat din presentation och släppa in några av de personerna i första vändan i civilsamhället, den idéburna sektorn, som har erfarenhet av åtgärder och policyförslag också för den delen inom arbetsmarknaden. Och det är då Vanja Lundby-Vedin och Johan Oljeqvist som har ombetts att kommentera. Vanja Lundby-Vedin, som jag nämnde, har ju lett då team arbetsmarknad inom Nysta-projektet. Och de har då skrivit en egen rapport. Johan Oljeqvist har också varit djupt involverad i Nysta-projektet, men kommer här idag att mera utgå ifrån sin
vardagsplattform som är att han är chef för Fryshuset. Och då vill jag allra först ge ordet till Vanja och sen kanske jag kan be Hans om du slutar dela din skärm så får vi se Vanja också när hon kommenterar din rapport. Varsågod Vanja. Men jag kan inte dela min skärm för att världen har stängt den. Står det här hos mig. Så jag har gjort ett nytt försök, då ska vi se. Nej, jag kan inte. Det måste vara någon. Nu kommer jag fram där. Bra. Du är här. Vi ser dig, Anja. Ja, bra, tack. Ja, jag tycker också att det var en väldigt intressant rapport. Vi utgår ju från delvis samma utgångspunkt. Att vi tycker att det är viktigt att civilsamhället får en starkare roll i arbetsmarknadspolitiken. Och vi ser ju att vi kan göra så mycket mer med förändringar i regelverk och med mer jämlika förutsättningar. Men vi har delvis olika perspektiv. Jag tänker att Hans har väldigt mycket ett, vad säger, makroperspektiv. Och vi har börjat vårt perspektiv med att titta till individen. Alltså vi är ju idéburna. Jag är väldigt glad över Hans att du döper din rapport till som en idéburen sektor. Och idéburna har ju det vi har gemensamt. Det är en syn på människan. Vi utgår från att människan har, alla har rätt att leva ett värdigt liv. Alla har rätt till att bidra till det gemensamma. Man kan säga att det kan stå lite kontrast till det som vi hör oftast. Skyldigheter, piskor och morötter för att kunna komma ut i jobb. Vår erfarenhet är ju att det är försvinnande få människor som inte vill, när man själv får vara med och bidra och själv vara med och ha synpunkter på hur ska jag kunna utvecklas nu. Det kan vara utbildning, det kan vara arbetsträning, det kan vara handledning, det kan vara mängd olika åtgärder. Men jag får vara med och själv forma det. Och det stärker människan, stärker individen, gör att jag kanske vågar ta det där klivet ut på arbetsmarknaden. Så att vi har haft det perspektivet. Vi har ett annat perspektiv också, och det är att vi har utgått ifrån att vi har ett starkt välfärdssamhälle. Ett välfärdssamhälle som ser lite annorlunda ut än det gjorde om man går tillbaka några decennier. Jag är tillräckligt gammal för att ha varit med på den tiden när arbetsmarknadspolitiken för de långtidsarbetslösa handlade om beredskapsarbeten för män i skogen och utefter våra vägar och järnvägar. Nu ser ju arbetsmarknaden annorlunda ut. Kraven på utbildning är annorlunda och arbetskraften är annorlunda. Och det gör att det nu behövs andra initiativ. Samhället klarar inte det där själva att utföra det. Men att samhället ska finansiera det, det har vi inte ens haft en tanke på att vi ska ha en annan typ av finansiering. Utan det handlar väldigt mycket om hur kan vi med den kompetens vi har i civilsamhället, det här att verkligen följa steg för stegen, alltså mäta progressionen från att individen står långt bort från arbetsmarknaden och tar sig närmare och närmare. Hur kan vi få det att vara värt någonting så att man kan få ersättning för de där stegen? Vara en aktör, kanske där vi, Arbetsförmedlingen, precis som du säger Hans, Arbetsförmedlingen skulle kunna göra en överenskommelse med civilsamhället som bygger på att vi tar hand om stor del av de människorna som står långt från arbetsmarknaden, långtidsarbetslösa, långtidssjukskrivna och den grupp som du sa, många utrikesfödda som ännu inte har kommit på arbetsmarknaden. Och då finns ju folkbildningen där och det finns alla de här företagen. Jag kan inte låta bli säga, vi har träffat i mitt team har jag haft, haft representanter för skyddsvärnet, för ABF, för hela människan, för kompanjen. Det finns också en Skopus som jag har diskuterat med. Vi har diskuterat med stadsmissioner, diskuterat med enskilda arbetsintegrerande företag. Alla har bara visat på otroligt goda resultat. Men det tar på något sätt stopp därför att de inte får förutsättningarna. Så det är inte en brist på kompetens, det är inte en brist på idéer. Och jag bara ser att de står nästan lite frustande. Att om man bara får, alltså kommer in i systemen, inte att få jämlika förutsättningar kanske med privata företag när det gäller att bli upphandlad av Arbetsförmedlingen. Att kommunerna verkligen gör som du säger, krokar arm i ett IOP och gör gemensam sak med idéburen sektor. Då kan vi göra så mycket mer och det är ju där vi har hamnat egentligen i vår syn. Och då har vi tänkt bort lite idéhall faktiskt. Så vi har sett att idéhall, det är ju spännande tanke. Men jag personligen tänker så här,
Hade inte Samhall funnits har det aldrig kommit till nu, för det är fruktansvärt dyrt. Jag tror inte att det kommer att byggas någonting lika dyrt för att vi gör det i idéburna sektorn. Och jag tror heller kanske inte att det är det jättestora som är det viktiga, utan det är de här många små organisationerna, om de förmår, om vi förmår att samordna oss, som är nära individerna, som är de som bäst förmår att klara just uppgiften att rusta, stötta, ge arbete ibland också till de som är längst bort från arbetsmarknaden. Så där har ju vi hamnat då. Det handlar väldigt mycket om jämlika förutsättningar i avtal och kontrakt. Jag tittar, precis som du säger, arbetsintegrerade sociala företag. Det rehabiliterande benet får inte tillräckligt därför att man får inget stöd till handledning och liknande. Och det entreprenöriella benet får inte heller sitt, därför att man inte kan konkurrera på jämlika villkor. Så det behövs göra någonting åt regelverket. Där är jag helt överens med dig. Tycker att det finns en del saker i din rapport som jag tycker är väldigt spännande, och där vi skulle kunna se synergieffekter. Men jag ser ju också sånt som, och det har inte vi jobbat med, så där får jag säga bara rent personligen, att jag kan inte förstå varför vi ska prata om skattebefrielse för människor som vill skänka pengar. Ja, men skänk pengar, det kan vi alla göra om vi har en hygglig inkomst. Men det är inte skattebefrielse vi behöver nu. Nu behöver vi tillräckligt med resurser till offentlig sektor för att kunna finansiera, inte minst då de som står långt bort ifrån arbetsmarknaden. Och där tror jag att det finns väldigt mycket mer att göra än det som görs nu i omgörningen av Arbetsförmedlingen. Tack, Vanja. En fråga som ni båda har varit inne på, fast från lite olika utgångspunkter då, det är liksom, hur bra är då den idéburna sektorn på det här? Och Hans nämnde att man behöver kunna kvalitativt utvärdera insatser. Och vi tror ju, vi som finns i den idéburna sektorn, att Famnas medlemmar till exempel är jätteduktiga på det här. Men när jag har letat efter forskning där man verkligen skulle jämföra olika sätt att jobba med de här frågorna, så har det inte varit så himla lätt att hitta det alls. Så att det här krav, så att säga, på att kunna mäta progressionen på effekten, den, jag tänker vi kan återkomma till den, för där är det ju också ett område som jag tror att forskarna skulle behöva hjälpa till så att aktörerna kan bli ännu bättre på det de gör. Jag bara instämmer helt i det, för det är en sån fråga som vi har diskuterat. Det finns system, men de är inte riktigt anpassade till den verklighet vi har. Så att det där skulle vi bara välkomna, att man verkligen tar an den frågan. Hur mäter vi? För vi vill ju mäta. Vi vill ju visa, vi ser ju själva resultaten om vi verkligen får förutsättningen att verka. Så det är ingen som backar för det, definitivt. Nej, precis. Och jag tror kanske så småningom också vi får höra politikerna att de skulle tycka det var bra. Men jag tänkte släppa in Johan Oljeqvist nu, vd för Fryshuset, och höra dina synpunkter på Hans Sjögrens rapport och policyförslag. Skulle det hjälpa de ungdomar som du träffar i ditt dagliga arbete? Ja, tack Hans. Det är jätteintressant. Ja, det tangerar väldigt mycket av vårt arbete ganska direkt. Jag kan börja på samma ställe där Vanja började. Alltså, vår uppgift är ju bara att se till att människor som vill engagera sig och utvecklas och växa i Sverige får de förutsättningar som de ska ha, och det gynnar samhället. Och tittar man på hur allt mer har blivit och en utveckling som fortsätter om inte vi gör någonting, så är det att vi blir mer systemdrivna vi i civilsamhället känner att utrymmet för att göra det som vi, för att fylla de behov vi ser att målgruppen har, måste allt som oftare kompromissas med en ovanifrånkommande uppföljning av system. Alltså vi har en new public management som rullar ut. Och då kan det ju låta paradox att vi är glada över effektmätning. Men det är det inte för mig, utan jag gillar det, för att vi vill ju flytta fokus från aktivitet till målgrupp. Alltså, gör vi nytta för den här individen som vi har i uppdrag att göra nytta för, i vårt fall unga. På vilket sätt bidrar vår verksamhet till att den här unga personen utvecklas? Och det är det vi vill mäta. Vi vill inte bli mätta på om vi har x antal aktiviteter som bestämdes för 4 år sedan att vi ska ha 3 gånger i veckan. Så jag är ju helt för en förflyttning, en paradigmskift, flytta fokus från aktivitet till effekt,
Det kommer gynna civilsamhället. För jag upplever ju att LOU till exempel, som vi tvingas ofta in, eller tvingas in, vi väljer ju att vara med i upphandlingar för att vi vill nå vår målgrupp. Men vi ser ju att många gånger så vägs inte det mervärdet som vi som civilsamhällesaktör bidrar med till, det upphandlas inte. Utan det blir någon form av positiv bieffekt som vi många gånger kanske ser egentligen är den största effekten. Så att, och där ska jag säga också att därför är IOP-förslaget, ditt förslag om IOP, Hans, är så viktigt, för att det bidrar med flera saker. Det bidrar ett till att öka innovationen, för att du låser det inte i ett förutbestämt, någonting som bestämdes för 4 år sedan, utan det är ett samarbete där den offentliga parten och den ideella parten gemensamt utvecklar arbetet vart efter och därmed förändrar sig i förhållande till att målgruppen eller förutsättningarna förändras. Så jag ska säga att när vi jobbar med komplexa sammanhang, då är IOP ett extremt bra verktyg, för man lär ihop och man förändrar och anpassar. Och det fem, som sagt, det gör att vi är parter som jobbar ihop och inte att civilsamhället blir en underleverantör till något som, ja, kanske kommunen likväl kunde gjort då i så fall. Ytterligare någonting som jag verkligen ju ser, det är, men vi vet alla att resurserna, de offentliga resurserna i världen kommer inte räcka att åtgärda de behov vi har. Så att när skattelättnad är ju inte det främsta verktyget, även om jag tycker det är väldigt bra att sätta fokus på gåvor. Men jag skulle vilja säga att sociala, det vi kallar för, det du kallar för finansmarknaden, ja, jag tror ju att vi behöver få in privat kapital. Jag ser också att privat kapital ofta ligger nära det ideellas innovationstänk. Så att vi lirar ganska väl ofta, upplever jag, på Fryshuset när vi startar nya initiativ med risk, för det är ju ofta när man startar nytt, att vi får en förståelse och är ganska nära det privata kapitalet. Och då måste vi hjälpa det att kunna investeras i att primärt göra nytta. Så det här är ju bara en tidsfråga. Jag ser att en stor del av finansiering till det buret kommer i framtiden komma från privat håll. Det är bara att vi behöver snabba på att skapa infrastruktur och förutsättning för det. Och det föreslår jag i min egen rapport som publiceras här idag också. Ja, jag kan prata mycket om det här, men ja, jag ser att det här är saker som konkret kommer påverka hur vi jobbar med unga. Ja. Tack, får man komplettera med en mening bara? För jag tänker det var viktigt att säga det. Att Hans, du pratade om hur många som är anställda i civilsamhällessektorn. Och jag tänker att det är väldigt viktigt när vi pratar vidare om det. Att det är en sak att vi har anställda. Men det är så otroligt viktigt, apropå det där att kroka arm. Att det vi mest gör är ju på arbetsmarknaden. Det är ju att se till att människor just tar sig steg för steg för att kunna komma in i ett arbete i den offentliga sektorn eller i det privata näringslivet. Så jag tror inte att det blir bilden av att vi är så få. För att det är otroligt mycket mer än det som de som är anställda. Jag vill bara komplettera med det. Precis, och det finns ju forskare på Ersta Sköndal Bräcke högskola som också har mätt, så att säga, värdet av det frivilliga arbetet i BNP-termer. Om man nu vill visa att man inte är så liten som det kanske i förstone verkar. Men jag tänker ju så här att de där storlekssiffrorna kanske inte är det mest intressanta, utan det är liksom det kvalitativa. Vad är det för bidrag? Och då kommer man in på det här med innovativa och även individerna då, hur de utvecklas. Hörrni, ni ska få chans att komma tillbaka, men jag har tänkt att vi skulle involvera nu 2 politiker också i diskussionen. Men innan jag släpper in dem så måste Hans ändå få chans att kort kommentera det som Vanja och Johan har sagt. Och det är inte sista ordet nu, Hans, men om det är någonting du vill replikera på innan jag släpper in politikerna så har du chans nu i ett par minuter. Johan och Vanjas kommentarer gick i lite olika riktningar, kan man säga. Till Vanja kan jag säga att man kan se det som makro, men jag tycker inte det är. Jag skriver tydligt i rapporten i början att det här är ett underifrån perspektiv som jag vill lägga på detta. Alltså gräsrotsperspektiv, jag ser till varje persons nytta av att vara delaktig i den här idéburna verksamheten. Jag betonar just möjligheten då att finnas i en närdemokrati och få inflytande som medborgare. Till skillnad från då partipolitiska överväganden som kommer från den offentliga sektorn eller staten eller marknadens
snöda företagsekonomiska vinstmål så ställer jag upp då en mellanväg. Så att det vill jag vara tydlig med. Men sen är det så när man redovisar siffror att de är på aggregerad nivå. Men, och då blir det makro. Men mitt ingångsvärde här är mikro. Jag exemplifierar med en rad olika sådana här aktörer också. Så det tycker jag. Sen är det ju så med Arbetsförmedlingen, det kan vi diskutera, att när den omorganiseras så synliggjordes en rad brister. Och då blir det aktuellt. Och så är det ju de här kriserna. Varje gång vi har finansiell kris, och i det här fallet då en hälsokris, det är en möjlighet att göra någonting nytt, att sätta in stora reformer. Men mycket av problemen som uppstod här och som vi brottas med fortfarande är att Arbetsförmedlingen omorganiseras och har inte riktigt funnit sin plats. Och då finns det möjlighet för de idéburna organisationer att kroka arm här. Sen till Johan, alltså jag har ingenting, jag invänder inte mot någonting du säger, utan du trycker på de sakerna som jag själv tycker är viktigt, så att jag lämnar det där. Ja, men tack Hans. Då skulle jag vilja att Martin Ådahl och Anna Johansson gör sig redo att kommentera. Martin Ådahl, riksdagsledamot för Centerpartiet, och Anna Johansson, riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Och Anna Johansson är också ordförande i arbetsmarknadsutskottet. Och jag tänkte börja med att ge Martin ordet. Tack. Nej, men och jag ska säga det, att det är tack för det, för att vi alltså går här från förhandling till förhandling direkt i båda ändarna av det här seminariet, och med våran tyvärr klockan ett så går jag från en till en annan. Men egentligen så det här kommer otroligt lägligt för oss faktiskt, tror jag. Ibland när ni gör sådana här rapporter så ja, men det var för sent eller lite för tidigt eller så där. Men det här kommer precis mitt i det. Och jag kan säga för Centerns del så har det varit en otroligt viktig del. Nu är vi uppbyggda av idéburna organisationer, och på att säga våra medlemmar är med i åtminstone fem andra idéburna organisationer, vilka vi än är, än just Centerpartiet. Så att det här har ju varit en stenhård linje för oss väldigt länge. Och nu händer det tre saker. Det första är ju då att vi har de här stora reformerna, kommer till det. Det andra som händer som är ju att vi vill pusha lite längre. Vi har sett stora brister, vi som Hans just sa, och behöver pusha utöver de reformer jag i januari har tagit. Och det tredje är ju att corona har lyft väldigt mycket av bristerna. Massa ideella försökte göra saker och staten försökte kanske hjälpa, men hur vi än tryckte så var det inte tillräckligt. Och när det gäller de stora reformerna, och det där faktiskt nämndes i ett seminarium i ett stort förhandlingsmöte om Arbetsförmedlingen alldeles innan, just på punkten om idéburna sektorer, så där kan ni vara riktigt lyckliga. Där sitter vi inne med att få in de idéburna aktörerna i reformeringen som Hans nämnde. Och där är det ju först när den verkstid i verket nästa år som det går att göra fullt ut, även om vi trycker på redan innan. Dels att man naturligtvis ska kunna vara med eftersom man levererar resultat som en sån här resultatburen aktör som satsar på de som är mest utsatta. Men också att vi specifikt har reserverade kontrakt för dem i idéburen sektor. Om det går, vi undersöker allt vad det går nu, så ni får gärna ge oss tips på hur det kan gå. Och specifikt sådana här IOP också då, hur man kan lägga in dem så att säga snett vid sidan av de upphandlade aktörerna, eller kanske inom dem. Vi håller på att försöka göra det. Och sen dessutom, samtidigt som vi gör det, som Fredrik har varit inne på, se till att de här samarbeten, lokala samarbeten mellan kommuner och idéburna aktörer, att de inte trängs ut, varken av decentraliseringen av arbetsförmedlingen eller andra. Och sen har vi dessutom, och det får man inte glömma, att även den här stora som vi presenterade i måndags med LAS och omställning, så på omställningsbiten kommer de idéburna aktörerna på att det ska upphandlas. Idéburna aktörer spelar deras stor roll i de befintliga omställningsorganisationerna hos parterna, så där kommer de in. Och dessutom för att hjälpa folk, och dessutom kommer folkhögskolorna in när det gäller utbildning och liknande, både på AF-sidan och på den här LAS-omställningssidan. Då plötsligt så är det liksom hela fältet i rörelse. Och vi försöker egentligen få in dem i idéburna för att spela en sån central roll. Och sen utöver det så har vi ju flera frågor om Samhall för personer med funktionsnedsättning, och där de är så styrmodigt behandlade, de ASF-erna, de arbetsintegrerade sociala företagen. Och där vi, idéhall är en möjlighet, men vi vill framförallt öppna upp det här så att inte Samhall liksom tar upp hela det med de enorma subventioner de har på person de har. De försöker sitt bästa nu att rätta till det som är dåligt, men det krävs nog mera för att inte tränga ut till exempel skogsfiskmedlemmar. Och slutligen, alltså det finns så mycket att säga även från vårt håll, så vill jag bara säga att vi håller på idéutvecklar när det gäller det här med
de utsatta områdena och den enorma företagsviljan och småföretagstrycket som finns där, men bristen på kapital för banken vågar inte. Och just precis den inne på är vi, försöker vi från Centerpartiet nu driva, både motioner i Stockholm där som jag representerar, men även på riksnivå där som jag också representerar, när det gäller så här mikrolån med garantier från staten. Så det kommer precis in i det och den rollen som det offentliga kan ha för det på ett smart sätt, där Almi inte riktigt fungerar som det är tänkt alla gånger heller, ska jag säga. Ja, det finns jättemycket att säga, men vi är verkligen startklara, så ni får gärna både fråga och invända eller säga vad ni vill om vad jag gör, för vi vill bereda plats för detta och vi är i den här tangentens riktning nu i full kraft. Tack Martin. Det är ju jätteroligt att höra att vi är ute i rätt tid. Inte för tidigt och inte för sent. Och jag tar åt mig och tror att det gäller hela Nysta-projektet, inklusive då samarbete med Entreprenörskapsforum, vilket är roligt att höra. Anna Johansson, kan du avslöja hur det går då i de här förhandlingarna? Martin säger att han försöker göra en det ena, en det andra. Mm. Och möter han motstånd från er socialdemokrater, eller kommer det bli något i det buret i reformeringen av Arbetsförmedlingen till exempel? Jag skulle nog säga, jag kan naturligtvis inte säga hur det går i förhandlingarna mer än vad någon annan kan. Men däremot så kan jag säga att det finns väl en väldigt tydlig ambition från alla inblandade i den här processen att idéburen sektor eller ideell sektor ska ha en plats. Det har vi också lyft in i de diskussionerna, att det inte enbart ska vara vinstdrivande företag som kommer in som aktörer på den här nya eller delvis nya marknaden, utan att det är viktigt att också idéburna organisationer har en plats där. Och vi vet ju av erfarenhet att man ofta når väldigt goda resultat och att det finns både större och mindre organisationer som verkar både nationellt med stora huvudorganisationer men också ganska små kanske projekt som verkar lokalt och som har vuxit fram i lokalsamhället och som gör stora insatser. Och för oss har det varit väldigt viktigt att säkerställa att den typen av verksamhet inte så att säga omöjliggörs där. Och då ska man säga att här finns ju en, måste man väl ändå vara ärlig och säga att det finns en viss intressekonflikt mellan att å ena sidan, så som det här systemet är tänkt att fungera med väldigt höga, om man säger, inträdeskrav för att motverka att vi får in lycksökare, så som var fallet med tidigare testverksamheter i med det som kallas kompletterande aktörer eller fristående aktörer. Och att man ska få betalt i efterhand efter prestation, som naturligtvis gör att det kan vara svårt för små aktörer med kanske inte jättestora ekonomiska muskler och som, ja, så att där tittar man fortfarande på hur man ska hitta bra lösningar på det. Om man ska på något lite grann ändå kommentera rapporten, så tänker jag att det finns ju delar i rapporten som ligger väldigt väl i linje med och som så här, svarar mot en diskussion om hur ska vi bereda plats i arbetslivet för de som av olika skäl har svårt att få fäste. Det kan ju handla om människor med funktionsnedsättning, som vet en grupp där vi behöver göra mycket mer för att både för att man ska komma i en alldeles vanlig anställning så att säga, men också mer anpassade anställningar som passar individens behov. Men det handlar också om nyanlända, det handlar om unga som kanske tillhör den här gruppen som varken arbetar eller studerar. Alltså det är en ganska bred, det är ju inte en grupp, men det är många olika grupper med ganska omfattande behov för att kunna komma i arbete. Antingen i varaktigt subventionerat arbete eller i en åtgärd som gör att man kan komma in på den vanliga arbetsmarknaden. Och där ju vi ser att den idéburna ideella sektorn har en viktig roll och kanske behöver ha en ännu viktigare roll. Och sen hur det mer exakt ska utformas, där pekar jag också, jag tänker det inledande kapitlet i rapporten beskriver ju lite grann också svårigheten med, eftersom det här är en ganska, på gott och ont, en ganska rik flora när man pratar om idéburen sektor, ideell sektor, tredje sektorn, så är ju det väldigt många olika typer av associationsformer med helt olika drivkrafter, olika uppbyggnad.
Och det gör också att det kan vara inte problematiskt, så i alla fall inte alldeles lätt. Och det visas ju också i rapporten när man återkommer och liksom lite grann ändå berör den här svårigheten att definiera. Och det blir naturligtvis också ett bekymmer om man ska exempelvis skapa möjligheter att vika kontrakt. För att ta det exempel, hur hittar man en avgränsning? Är det associationsform, är det vinstandel, är det andra saker som man ska bygga det på? Och det finns ju heller inte en enhetlig definition, och det där är ett problem i sammanhanget. Samtidigt så tror jag att det finns också på lokal nivå, både från Arbetsförmedlingen, det här med olika typer av partnerskap, att man arbetar i olika typer av ESS-projekt, att man gör inom samordningsförbundens ram exempelvis aktiviteter där man gör projekt eller snarare verksamheter tillsammans med ideella aktörer, är ju en jätteviktig del i det här stora systemet som behöver fungera. Och där skulle jag nog ändå vilja hålla med om att dels att vi behöver hitta bättre former för hur ASS-erna kan spela en väsentligt större roll när det gäller människor med funktionsnedsättning som innebär nedsatt arbetsförmåga. Och dels när lite bredare då med olika typer av aktiv arbetsmarknadspolitik, hur man kan använda ideella aktörer där. Och jag är övertygad om att man behöver också gå till mer mot det som nämndes här, att man inte ska vara så detaljstyrande. Utan snarare det här att man skapar någonting tillsammans. Det finns jättemycket mer att utveckla, jag är helt säker på. Men jag är också säker på att vi kan hitta lösningar där man inte överlåter åt, utan att man just hittar samverkansformer. Det finns andra delar i rapporten som jag skulle säga att svagheten med rapporten är väl att den är just så att den spänner över så otroligt stora delar. Och där man slår fast i början av rapporten nu kommer jag inte ihåg den exakta formuleringen, men att den offentliga sektorn som stark aktör är minne blott, eller den ständigt växande på något. Och det där är ju ett påstående som man kan hålla med om eller som man inte kan hålla med om. Jag ser ju inte behovet av att utveckla välfärdstjänster i Sverige till att bli någonting som dollarmiljardärer i sin stora godhet och med stora skatteavdrag finansierar, utan jag ser att det finns ett stort värde av att vi har en offentligt finansierad välfärd där alla har tillgång efter de behov man har och där vi har en skattefinansierad och därmed satt under demokratisk kontroll, för det är en ganska viktig aspekt av det här. Så att de delarna tänker att vi lämnar dem åt sidan och koncentrerar oss i den här diskussionen, tänker jag, på det som handlar just om vilken roll ideell sektor kan spela för att förbättra arbetsmarknadsutsikterna för människor som står utanför. Och där finns det en bred samsyn att vi behöver förbättra det. Så skulle jag nog säga. Tack, Anna. Jag kan inte låta bli att kommentera det här med definition, för att man har ju låtit utreda det. SOU 2019:56, Samuel Engbloms utredning. Det finns en alldeles utmärkt förslag till definition som ska gå att använda i svensk lagstiftning. Och det står till och med på propositionslistan här över våren, men den har blivit försenad av något skäl. Och jag tror att både politiker och civilsamhället själv skulle vara väldigt gagnat av att riksdagen fattade beslut i enlighet med den där utredningen, om regeringen lägger fram det som en proposition. Och då skulle vi slippa ha den diskussionen hela tiden och famla vem är det egentligen och så. Va? Det är en alldeles utmärkt förslag som Samuel Engblom har lagt. Så att jag hoppas att ni som sitter i riksdagen kan ställa frågor till statsråd och fråga när kommer proppen, för det vore faktiskt väldigt bra. Nu, Hans Sjögren, så ska du få kommentera också vad Martin Ådahl och Anna Johansson har sagt om din rapport. Ja, först Anna då. Det här med definition och sånt där. Det finns ju en nationell strategi för socialt företagande som regeringen har tagit fram. Och i samband med det så gjorde man ju en definition som sen också SKR har använt sig av då. Men jag håller med dig att
Det är inte glasklart. Till exempel så står det om samhällsnyttiga mål. Och det har ju även kommersiella företag, alltså de tjänar samhällsnyttan. Och det står då att det är verksamheter som återinvesterar avkastningen. Men det är ju även ömsesidiga försäkringsbolag och sådär också. De tillhör inte den tredje sektorn. Så det är inte så där glasklart, tycker jag, som akademiker när jag läser detta och har krav på definitioner och deras precision, så att säga. Den kommentaren. Till Martin vill jag bara fråga, och kanske till er båda två, det här med skattereduktion. Och det är en fråga till Martin då, som jag diskuterar på slutet där. Vad är din syn på detta? Är det här viktigt för er inom Centerpartiet? Nej, men vi har ju verkligen försvarat och utvecklat den som är, och både under alliansen och nu. Så att ta nästa steg är intressant. Och jag skulle inte hålla med, tyvärr, Anna, när det gäller att det på något sätt tränger ut staten. Det är ju inte alls tanken, utan man kompletterar, man har nätverk. Det har vi sett på många olika sätt som inte man kanske nödvändigtvis har om man är en offentlig institution eller kan ha. Och då måste man ge det spelrum och ett engagemang och att se hela människan i det sammanhang som gör väldigt stor skillnad. Så att det är intressant. Jag kan inte så att säga bara ticka off och säga yes, 50%. Men det är ju den riktningen vi strävar, det kan jag säga. Och sen vill jag bara addera också det att vi har sett, som inte nämnts kanske så mycket här, att mottagandet av nyanlända och hela den här frågan om migration och integration, där har man ju, ser man ju enormt mycket starkare effekt man har när man får med civilsamhällsorganisationer och de idéburna på ett helt annat sätt. Så där är också en väldigt viktig del av den reformering vi gör där. Och jag håller med om det Hans har sagt, att i andra länder så spelar det mycket större roll. Ta till exempel reformering av arbetsförmedlingen. Många pratar om att det är privatisering och så här, men i Australien då, som alltid lyfts fram, där är ju 20-25% minst av leverantörerna och de som möter de arbetslösa rent idéburorganisationer, och väldigt framgångsrika sådana dessutom. Så att man får inte, det här är en pusselbit vi tappar bort hela tiden, både i debatten och i alla möjliga sammanhang. Tack. Hade du något mer, Hans, som du ville säga innan vi släpper in också Johan och Vanja? Fick jag kommentera? Tyvärr ska jag gå alldeles då om 8 minuter, så jag vill jättegärna ha lite kritik eller input eller svar eller sådär. Okej. Anna först och så Hans. Nej, men jag tänkte, det är klart att det är säkert möjligt att ta fram en definition. Det jag pekade på var att det idag inte finns en enhetlig definition som är så att säga erkänd i all, utan det finns ju många olika definitioner. Det synliggörs ju också i rapporten. Så jag tror att det är ett viktigt första steg. Sen skulle jag också vilja lägga till att jag tror att en sak som vi behöver ta itu med, och det gäller inte bara när det gäller i det här avseendet, utan överhuvudtaget när det gäller den här typen av samhällsutmaningar och sociala utmaningar, att vi behöver komma bort från en väldigt projektorienterad verksamhet med kortsiktiga bidrag. Och bygga mer på långsiktighet och mer stabila förutsättningar. Och snarare i så fall, för idag har vi ofta en verksamhet som bygger på att man får väldigt riktade medel för att genomföra en väldigt specifik och avgränsad uppgift. Och sen ska det utvärderas. Och sen så säger man att vi ska fortsätta efter. Men när finansieringen försvinner så rinner det ofta ut i sanden. Och så skapar man ett nytt projekt med nästan samma innehåll. Och det där tror jag är skadligt, för det bidrar inte till att man bygger upp kunskap och utvecklar, utan det bidrar snarare till en kortsiktighet och en frustration också hos de deltagare som tvingas in i projekt efter projekt. Så där tycker jag också att det finns anledning för oss att vara självkritiska och att hitta vägar och metoder för att skapa den här mer långsiktiga, stabila förutsättningar också för idéburen sektor eller ideell sektor att vara en aktör. Tack. Vi kan väl sätta på bild också på Johan och Vanja. Det här lunchseminariet ska ju avrundas 13:00, men vi har ju också, dels har det kommit upp ett antal frågor i chatten, och sen så är det också deltagare som har skickat in frågor i förväg. Och jag tänkte att vi skulle försöka besvara en del av dem
i så att säga, den här bonuskvarten för er som har möjlighet att vara kvar då. Men själva seminariet där vi diskuterar lite fokuserat på den här dagens rapport, det ska vi försöka avrunda klockan 13. Med detta sagt så skulle jag vilja bjuda in Johan och Vanja i diskussionen också. Och nu Johan och Vanja så har ni ju hört, inte hela det politiska spektrumet, men i alla fall två partiföreträdare som sysslar varje dag med arbetsmarknadsfrågor i riksdagen. Har ni några medskick till dem från era respektive utgångspunkter, eller vill ni förstärka något som Hans har skrivit i sin rapport för att det ska landa rätt? Vi kan börja med Johan. Okej, kort. Om jag tar mitt perspektiv som utförare här. För vi utför ju mycket. Känslan från oss i civilsamhället är inte att det här är tangentens riktning just nu, utan tvärtom. Att det blir mindre och mindre intresse av att inkludera civilsamhällets aktörer. Det låter väldigt bra det ni säger, men det är ganska bråttom, för det handlar inte bara om att utveckla någonting som redan är på gång, utan det handlar om att vända en trend. Jag tänker, ett medskick till dig Martin, det kan du ta. I till exempel en stadsdel utanför Stockholm så har vi nu ett där vi har haft en upphandlad verksamhet där man har valt att ta tillbaka det. Jag tror det är Centerpartiet också som har beslutat om det. Och hänvisar till att man inte ser oss i diskussionen som en ideell aktör, för det är ju en offentlig upphandling det här, och då kan man inte betrakta Fryshuset som en idéburen aktör, utan då ska vi jämställas med andra. Och jag vet ju vad riktningen är, men det är inte nere i fötterna på lokalpolitiken heller än. Så det var väl min reflektion. Ja, men det tar ju verkligen till oss. Vi styr ju Stockholms stad, men inte och har arbetsmarknad där. Så det kan du göra vidare för direkt. Men det är inte så att vi nödvändigtvis styr i alla kranskommuner, ska jag påminna om. Jag vill bara säga en sak, och det är att även om vi har projekt där som vi verkligen stöttar med det bura. När det gäller den här reformeringen av AF så har det ju varit en enorm centralisering. Och även om digitalisering lyfts fram som något positivt av oss, och kan vara det, så har den bidragit liksom till stora kundfunktioner centralt. Det kom alltså innan vi kom in med reformeringen. Så att vi har alltså fått ett dubbelt arbete. Dels att plocka in då de externa aktörerna och få dem ordentligt resultatbaserat och genomlysa som Anna sa. Och reservera en sektor för fem. Men också att trycka tillbaka fokuset lokalt under den här processen. Och det här blandas ofta ihop och används ofta emot oss att det där pågick innan. Trots att vi var emot det innan då också. Innan vi kom in med reformeringen. Så att det är två saker. Och vi ser, jag vet det, att det missförstås regionalt och lokalt, så att man från oss säger, nej men nu har vi de där fristående aktörerna, nu tar vi och stänger ner det här projektet. Nej, vi har försökt säga till AF och på alla möjliga sätt. Men det är just därför vi behöver verkligen pumpa ut nu regleringsbrev, lagtexter, allting där det blir tydligare och tydligare och tydligare. Vi har gjort det, men det finns en ständig strävan in mot decentralisering i de här strukturerna som man måste kämpa mot, för där de idéburna finns lokalt. Vanja, några kommentarer till politikerna från dig också? Ja, alltså, nu innan du hinner sticka iväg Martin, så jag tänker det här med det som reserverade kontrakt, jättebra. Men det handlar inte bara om personer med funktionsnedsättning, utan det är många som inte klassas in där, men som ändå är långt ifrån arbetsmarknaden. Så jag hoppas verkligen det andra är det här med 20-25% säger av Australien. Men det är inte möjligt idag, därför att det är precis som du säger. Man kommer inte fråga om man är för liten aktör. Och även om vi inte försöker samordna oss i större block, så blir vi ändå inte i anspråk tagna. Och jag tror precis som du säger, jag var ingen fan av er modell nu. Men jag ska säga det som hände innan, när var KDM-motionen som gick igenom. När man skar ner så kraftigt på Arbetsförmedlingen, då försvann ju också en hel del av de kompetenser som fanns centralt på Arbetsförmedlingen, just riktat till de människorna som står längst bort från arbetsmarknaden. Så kan vi få en överenskommelse mellan civilsamhälle och Arbetsförmedling där vi kan verkligen ta ett stort ansvar för hela kedjan för de människorna som står långt ifrån arbetsmarknaden. Så det är oerhört viktigt. Och jag vill säga också, jag vet inte om det, varför ni ska förstå det. Det är inte så att jag står och säger att allt ska vara offentligt. Men det måste vara så. Står man utanför arbetsmarknaden, så ska man kunna lita på att samhället har resurser. Och även om det är andra aktörer som hjälper mig. Jag ska inte behöva vara beroende av att det finns filantroper som ger pengar. Sen är det bra, filantropi är jag inte emot. Men vi ska inte vara beroende av det. Det måste finnas tillräckligt med resurser i samhället för en god arbetsmarknadspolitik. Och det där behöver inte stå i motsatsställning, men det är väldigt viktigt att också se det. Så att,
Ja, om ni hittar på en bra modell för de som de mest längst bort från arbetsmarknaden, så är vi gärna med, olika aktörer från civilsamhället, med och resonera hur vi kan bidra. Både när det gäller arbetsintegrerade sociala företag och när det gäller de som mer är inne att rusta hela den här kedjan, som jag sa. Så jag önskar lycka till både till dig och Anna som ska fortsätta förhandla. Det lyckas hitta något bra. Och gör det gärna ihop med oss. Och Sandra, precis, så glöm inte bort idéburet offentligt partnerskap som en del av lösningen där. Nej. Eller samla upp alla kommentarer i chatten också. Skicka gärna till oss så vi inte tappar dem när vi går ut här. Och så vi kan svara. Vi vet att ni måste gå och förhandla nu, och vi önskar er lycka till i detta. Det var bra att du sa det, Martin, därför att det är jättemånga bra exempel i chatten. Så ta ja. Till dig. Precis, det ska vi göra. Tack för det. Hans, vi har ju som sagt fått en del kommentarer i chatten och vi har fått en del frågor i förväg, och jag tänker att det kanske börjar bli läge nu att ta upp dem också. Jag ska säga en sak för att kommentera, alltså, en övergripande problematik, och det är ju att det är inte bara välfärdstjänster som är tänkta att utföras av ideella sektorer, utan det är även andra branscher. Det man ser i många andra länder, det är andra branscher förutom skola, omsorg och vård. Så det är viktigt att beakta för att det ska kunna växa. Men när det gäller just välfärdsproduktionen då, så under den här perioden så har ju de senaste 10 åren så har alltså de kommersiella aktörerna vuxit kraftigt och då står för 20% utav välfärdstjänster idag, medan då den ideella sektorn har sjunkit under de senaste 10 åren. Så när Johan pratar så känns det ju som att han måste försvara den idéburna sektorns roll mot det offentliga. Och det är precis tvärt emot vad många av er pratar eller har i ert önsketänkande, att man måste försvara den idéburna sektorn. Och ser man till den här enkla statistiken då, så är det ett misslyckande att den idéburna sektorn har inte flyttat fram sina positioner. Tvärtom, den har blivit motad bort, framförallt av marknaden när det gäller då välfärdssektorn. Men den har motats bort av både marknaden och, skulle jag säga, den offentliga sektorn, som inte tar vara på de möjligheter som finns. Jag hade Ardalan Shekarabi här i en webbinarium vi hade från vårt team. Och då uttryckte han sig, jag tror jag skrev upp det ungefär så här, alltså att juristerna, alltså så här, att svenska jurister är mer katolska än påven när det gäller EU-rätten. Alltså det här vi tolkar, för du säger, då har du ju rätt i, EU-rätten sätter egentligen inga hinder, men sätter vi tolkar den i Sverige, gör att det sätter hinder. Så det är klart att vi måste jobba på ett annorlunda sätt, men jag vill inte sätta sig i ett fakta jag skulle försvara offentlig sektor mot idéburen sektor. Jag står ju här och försvarar idéburen sektor rätt att vara en aktör vid sidan av det privata. Jag tänker ta några av de frågor som har kommit skriftligen, och Anna, du ska få ordet också, men låt mig skicka med några frågor till er allihopa. Och en av dem knyter an till just konkurrensen mellan, i det här fallet då, kommuner och idéburna aktörer. Och frågan lyder ungefär så här: socialt företagande med kommunalt ägande, var går gränsen för sund konkurrens? Det kanske är lite grann det som Johan med flera har fått pröva på. Men jag tänker skicka med en annan fråga också. Vilka länder finns det som är exempel och som har kommit längre med en idéburen arbetsmarknad? De här andelarna som Hans citerade, det är ju hela välfärden. Men om vi tittar då på arbetsmarknaden, Martin har nämnt Australien. Men det skulle vara spännande om Hans hade några ytterligare exempel, kanske från Europa, eller om ni andra har det. Så det här med konkurrens från kommunala aktörer när det gäller att utföra arbetsmarknadsinsatser, det skulle vara spännande att få kommentarer till också. Och Anna, har du lust att börja där? Ja, men det kan jag göra. Jag tänker att det är jag tror att det är en ingång som kanske inte är helt... Jag väljer att inte se det som konkurrens, därför att vi behöver både kommunala aktörer, vi behöver idéburna aktörer, vi behöver privata aktörer. Det är väl gränssnittet emellan och hur man säkerställer att man använder de olika aktörerna på det som de är allra bäst på. Och jag kan väl säga att från egen erfarenhet så tycker jag att det ibland finns dels det som Vanja nämner om hur jurister väljer att snarast kanske övertolka både EU-rätt men också lagstiftning i övrigt, att man är väldigt, väldigt försiktig för att pröva var gränserna går och håller sig väldigt gärna
på mils avstånd från gränserna, så att säga. Men också skulle jag säga att man på kommunal nivå, på tjänstemannasidan, ofta är ganska skeptisk till föreningsdriven verksamhet exempelvis. Och jag har egen erfarenhet av att man får som politiker ligga på ganska bra för att få med långvariga stöden, utan man ser, och det har väl att göra med att det är svårare, det är mer krångligt, man har dem inte, de agerar inte som man är van vid inom den kommunala sfären. Så att jag tror att det finns mycket att göra både på lokal nivå men också utifrån lagstiftning och annat för att få det här gränssnittet att fungera bättre. Men jag som sagt var, ibland gör kommuner saker därför att man har ett uppdrag att för kommuninvånarnas bästa bedriva verksamhet. Och det är kanske inte i första hand i konkurrens med andra, utan det är därför att det är det uppdraget man har. Och den kritiken finns ju naturligtvis från både privat sektor och från offentlig sektor. Och jag tror att, eller förlåt, från idéburen sektor. Men jag tror att det båda de formerna har sitt existensberättigande. Hans, har du någon kommentar till exempel utomlands ifrån där det här fungerar bättre? Jag tror vi har nämnt redan Tyskland, där den idéburna sektorn spelar en mycket större roll än i Sverige. Belgien är också ett annat land som nämns, men vi kanske bara behöver gå till Danmark och se att där finns en idéburen sektorn som betyder väldigt mycket. Alltså, vi ska ju veta att det vi ser idag och betraktar som idésektor eller idéburen sektor, det är en utlöpare av de gamla folkrörelserna. I Danmark är det Grundtvig från 1800-talet och deras kooperationer. En hel del av livsmedelsbranschen drivs ju kooperativt och så. Det skulle man kunna räkna in som en idéburen del då, om man vill. Det är medlemsägt, avkastning går tillbaka till medlemmarna och liknande. Så Danmark är ett bra exempel om man vill titta på hur det här mer borgerliga folkrörelseägda har gått vidare. Privatägt småföretag kan man också koppla då till detta. Va? Så att länder med småföretag, kooperativa associationsformer. Jag tror att det är lite trubbigt i Sverige, för vi har inte utbyggt den associationsformen som kanske bäst skulle svara mot idéburen verksamhet. Vi har ideell förening, vi har ekonomisk förening, vi har stiftelser och så. Men utomlands, och det här behövs mer forskning, men det jag förstår det är att det finns associationsformer som just är lämpade för idéburen verksamhet med kommersiella inslag. Men det får juristerna svara på, men jag tror att det är så. Jag bara kommentera, jag ska säga, det finns ju väldigt många av de företag eller de organisationer vi har nu som har kommersiella inslag. Men ta alla de här second hand butikerna som har blivit verkligen någonting som har blivit mer i ropet nu än vad det någonsin har varit i dessa tider när vi ska recycla allting. Men också som jag tänker skyddsvärnet. De tar ju direkt människor ifrån fängelse eller som har varit hemlösa och kan direkt skapa arbetstillfällen. Så det finns ju, men samtidigt har de ett annat ben som är det här där man får samhällsstöd för att hjälpa människor att ta sig fram till dem. Man kommer till den situationen. Så att jag tänker det är den här mixen emellan som är viktig. Och då är det precis som sägs här, att arbetsintegrerade sociala företag, de trängs ut av stat och kommun. Och jag tycker det är väldigt märkligt. Här finns det verksamhet som är uppbyggda. Ofta är de kooperativa. Ofta bygger de på att de som då är anställda där också är ägare. Så man verkligen lyfter människor till att få en stor betydelse. Och så bygger kommuner upp en egen verksamhet istället. Och här tänker jag att man skulle ha mycket mer av partnerskap mellan kommuner och den idéburna sektorn. Så visst kan man göra väldigt mycket mer. Det här är också en sak som lyfts här. Jag satt och tittade här i chatten, att man får skilja mellan att kommuner agerar så att säga som kommuner och att de utför de tjänster som arbetsintegrerande sociala företag kan göra och sysselsätta personer. Och om man vill ha mer av idéburet arbetsmarknadsutförande, så kanske kommunerna skulle ta ett steg tillbaka istället för ett steg framåt. Och så skulle man på det viset uppmuntra. En annan fråga som dyker upp i chatten och i de flesta sådana här diskussioner, det är ju långsiktighet kontra kortsiktighet. Alltså korta kontrakt man upphandlar eller man får ett projektbidrag för att lösa en fråga.
sen tar det slut. Ja, så ska man börja om från början eller det är andra personer eller någonting sånt. Hans, en del av dina förslag i din rapport är ju tänkta att vara liksom delvis nya strukturer för långsiktighet. Och också den här idén som bland annat Famna har fört fram med idéhall då, som vi lite vitsigt har valt att kalla det, men alltså en sorts permanent struktur som man skulle kunna göra i form av ett IOP inledningsvis med Arbetsförmedlingen, där man ser till att sysselsätta personer som av något skäl står långt från arbetsmarknaden, men i den idébundna sektorn istället för ett statligt företag som Samhall. Kan du kommentera, Hans, det här med långsiktighet och kortsiktighet och vilka av dina förslag du tror skulle leda till mer långsiktighet framförallt? Alltså, jag har inte tänkt över det i detalj så, men det du säger och det som jag tror vi alla uppfattar som viktigt, det är att det blir klara spelregler som ger oss förutsägbarhet och där aktörerna vet vad som gäller. Så jag tycker man ska inrätta detta som långsiktiga initiativ som kommer gälla under lång period. Men sen måste vi ha flexibilitet och utvärdera, var det här så bra? Så att då måste man vara beredd att lägga ner det som inte fungerar. Men som historiker så är jag väldigt, väldigt stor sympatisör av fasta, klara spelregler så alla vet vad som gäller under en längre framtid. Jag tror att det är otroligt viktigt i sammanhanget. Men just vad som skulle vara... Jag ska inte bläddra i mina papper, men vad som är långsiktigt. Men ett idé, varför inte pröva? Varför inte se det som ett experiment, nästan som ett seminarium? Låt oss pröva och se. Och är det så att vi inte finner att utfallet blir det önskade, så backar vi från detta. Vi har gjort en mängd avregleringar eller omregleringar i Sverige av branscher som har gått från monopol till vara konkurrensutsatta nu. Och en del av de här skulle jag vilja att man backar ifrån, till exempel bilbesiktning. Jag tycker det var en misslyckad reform och så. Men i svensk politik så är vi obenägna att backa från något som inte blir så bra. Sen har vi apoteksmarknaden som en annan avreglering. Vi har finansmarknaden, en mängd olika avregleringar. Men visst, det är transaktionskostnader i det att man måste backa och skriva om lagen igen. Men just de här förslagen är inte av samma dignitet. Men utgångspunkten ska vara att det här kommer gälla för lång tid framöver. Mm. Tack. Jag tror att en del av de andra frågorna som finns i chatten, de får vi titta på separat. Och Martin har ju lovat att han ska läsa dem och se vad han kan göra politik av. Och det kanske även Anna Johansson har lust att göra. Och vi andra får se vilka idéer som ännu inte har ventilerat som finns i chatten. Men nu tänkte jag avrunda och låta alla i panelen få en minut var och säga vad de tycker är de allra viktigaste slutsatserna av dels studien och den här diskussionen. Och då tar jag er i den ordning som ni nu syns på min skärm. Och då får Anna Johansson börja. Lite kort den här gången. Ja, tack så jättemycket. Jag börjar med att säga att jag är jättetacksam om någon kan samla ihop det i chatten, för jag hinner nog inte riktigt fånga upp det där själv. Precis. Och vidare. Det ska vi se det. Perfekt. Tack för en jättebra diskussion. Det jag tar med mig är väl att det finns ett enormt värde av att involvera ideell sektor i det sociala arbetet, och kanske framförallt när det gäller just att skapa möjligheter för människor på arbetsmarknaden. Och att vi behöver utveckla fler former och mer stabilitet i det. Så att det hoppas jag att vi kan bidra med framöver också i arbetsmarknadspolitiken. Mm. Tack så jättemycket. Johan, det främsta du tar med dig från studien och diskussionen? Ett medskick bara att tänka till. Och nu är det du, Anna, som representerar politiken här. Det är att civilsamhället, jag är med i så många sammanhang där med majoriteten offentliga aktörer som kan prata ganska mycket om hur når man de här målgrupperna. Och jag sitter alltid så här, men snälla, vi har dem i knät, i kö hos oss hela tiden. Så att nyttja civilsamhällets vilja att vara med och påverka, för att vi når ju. Civilsamhället är ju den här mångfald av organisationer som når varenda kotte som vill ha ett sammanhang eller som söker ett sammanhang. Så att jag ser verkligen som att det här handlar om att kroka arm, och det behövs än mer framöver. Så att, kul att ni är mottagliga, och jag har en positiv tro till att det rör sig i rätt riktning.
Tack Johan, det behövs optimism. Vanja, är du också optimistisk? Ja, det är jag. Och jag måste säga, delar helt Johans inställning. Att det, och det är ju så, vi har dem i knät. Det finns köer med människor som inte vill heller att komma in och känna att man får ett steg in på arbetsmarknaden, får en ny utbildning. Och det är inte den bilden som ges av oss i det offentliga, utan det är som att det står hundratusentals människor och gör ingenting. Och det gör de kanske, därför att de inte får de här möjligheterna, men får de möjligheter som finns de där. Och det tycker jag är viktigt. Och jag tycker också viktigt, jag tycker jag vill säga det som mycket har stått i chatten här. Det kommer en massa goda exempel, och det är också så där, visst finns det massor med goda exempel, men det finns strukturella hinder för att skala upp det. Det är det som är det stora problemet. Så vi måste titta på de goda exemplen. Det kan bero på en arbetsförmedlare som vågar gå lite utanför boxen, som gör att det blir ett positivt exempel på ett ställe. Och sen kan det bero på någonting annat. Och komma ihåg att det är inte så stor skillnad i synen på företagande. Om man är ett arbetsintegrerande socialt företag, det är också affärsdrivande, men man återinvesterar allt. Det finns mycket likheter mellan företagande i det sociala företaget och i näringslivet. Och då måste man få jämlika förutsättningar, eller i organisationsvärlden. Så det är det jag tjatar väldigt mycket om. Jämlika förutsättningar, för då tror jag att vi kommer att klara det här. Och se den här idébruna sektorn som en, ja, som den här kraften som vi är, och som också Hans har talat om, även om vi har haft lite olika ingångar. Mm. Tack. Nu ska Hans få en halv minut också på slutet, och sen tänkte jag höra om Pontus vill säga något avslutande som inledde det hela. Hans, 30 sekunder från och med nu. Ja, jag tycker inte att tillägga så mycket. Det jag slogs av när jag fick det här uppdraget för ett halvt år sedan, och då hade jag inte sysslat så mycket med civilsamhället, ska jag säga, men jag var väldigt nyfiken på vad som gjordes där. Det är den entusiasm som finns bland de idéburna aktörerna, utifrån att man vet hur stort det här behovet är och hur man ska fylla det. Så att jag är, jag ska säga, berörd av den entusiasm som finns, och den villighet att bidra till meningsfull gemenskap. För att allt handlar inte om att människor ska komma in på arbetsmarknaden, utan det handlar väldigt mycket om också att skapa mening för människor på olika sätt, inte minst personer med funktionsvariationer och sådana som är arbetsträning. Mm. Så att jag är full av beundran för det. Men jag tror att det politiska etablissemanget måste skapa en tydlig infrastruktur så att den här innovationskraften släpps loss. För att nu är den beskuren och tvångsmässigt behandlad. Tack för de orden, Hans. Pontus, nu får du avsluta hela övningen här. Ja, men tack för det förtroendet. Nej, men alltså jag ser ju civilsamhället som en formidabel egentligen kraft för förändring och nytänkande, och den måste ju bara få förutsättningar att agera, och då krävs det ju en politisk vilja. Och där är det lite si och så att bygga de förutsättningarna. Det måste till, och det känns väldigt angeläget. Det är samma sak med filantropin egentligen. Jag tycker att de här är liksom parallella krafter som kan bidra på en rad olika sätt, men som måste liksom tillåtas att agera. Sen vill jag bara tacka Hans för en väldigt spännande rapport. Och jag tycker det är intressant med de här lite kompletterande infallsvinklarna. Dels som ni har gjort, Vanja, i er grupp som är mer individcentrerad eller orienterad, men också utifrån det här lite mer systemperspektivet som är centralt viktigt för att vi ska kunna åstadkomma några förändringar. Och sen tack till alla er som var med idag, och inte minst till Ulrika som så elegant har lotsat oss igenom det här digra schemat som vi har haft idag på en lite dryg timme. Så stort tack till er alla, och jag hoppas på att vi kan fortsätta vårt samarbete på ett eller annat sätt. Tack ska ni ha. Tack.